granatkastarplutonen inte gör segmentet. Vi behöver omedelbar förstärkning för styrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Evakueringen är slutförd. Återvänd till bas, kom. Löjtnant, vi låser ner vässlan om 10. Rapportera status, kom. Anderhage, jävlar. Ledningscentral vässlan, kom in. Det här är korpral Pontus Kåman, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning på styrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentralen, kom in. Det här är kontroll Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Central Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen i regementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom.
Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Central Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning av styrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, kom in. Det här är korpral Pontus Kovacs, granatkastarplutonen, ingenjörsregementet. Vi behöver omedelbar förstärkning från huvudstyrkorna på åkermarkerna. Avlägg lägesrapport, kom. Ledningscentral Västland, avlägg... Va? Vem är du? Jaha. Okej. Lyssna noga nu. Situationen är kritisk. Kan du möta upp mig vid Västlands ledningsbunker? Det är ett stort bergrum på södra Saltholmen. Försök hitta en militärkarta. Vi behöver få kontakt med dem. Klart slut.
ben. Är det sant? Vänta, jag byter över till rätt frekvens. Det här är Therese Knutsson. Åh, vad skönt att vi har hittat en till överlevande. Kom. Korporal Pontus Kovacs. Jag är tyvärr ensam. Fienden har dödat hela min pluton. Det är tydligen flera kompanier här i skärgården som också utplånats. Kom. Förlåt, men kan du förklara vad som har hänt? Varför har inte armén slagit tillbaka mot de där maskinerna? Kom. Vi försökte. Men inom ett dygn så var det fullt krig. Det var så många vi... Det har till och med rapporterats om ännu större maskiner. Det var helt brutalt. Kom. Vet du vem som har skickat dem? Och var är alla människor? Kom. Nej. Ingen aning om var de kommer ifrån. Jag hjälpte till med evakueringen av civila till Västland före attacken, men sen dess har det varit radiotystnad därifrån. Kom. Radiotystnad. Alltid redo, som man säger. Klart slut.
Hallå? Jag har lyckats ta mig till Västlands huvudingång. Är du på väg? Det är något som är fel. Västlan svarar fortfarande inte och jag kommer inte in. Jag undersöker vidare tills du kommer. Klart slut.
Där är det ju. Det här är alltså Västland. En enkel soldat som jag kommer inte in i en sån här högsäkerhetsanläggning. Men det gör tydligen de där jävla maskinerna. Ja, jag såg dem. Jag sökte igenom en av de döda maskinerna och hittade det här passerkortet. Det är trasigt, men jag tror det är så de lyckas ta sig igenom. Om du hittar fler borde vi kunna sätta ihop dem till ett helt passerkort och komma in. Jag fortsätter försöka få kontakt med staben så länge. Det funkade. Okej, okay. Det första vi måste göra är att slå på strömmen. Vi måste hitta generatorrummet. Vi delar upp oss så går det mycket snabbare. Och stay out of trouble. Meddela vad du hittar där inne, om du hittar något. Och var rädd om dig, är du snäll. Jag behöver dig. Klart slut. Färdig Pavel Svoboda. Fienden närmar sig och förbereder anfall. Vi behöver omedelbar förstärkning. Repeterar, omedelbar förstärkning. Bekräfta, kom. Vi kan se 4, 5 maskiner som närmar sig. Vi kan inte hålla salt om strängen mycket längre. Bekräfta, kom. Stor, redo! Hittills inga spår efter överlevande. Och varken militära eller civila. Ja, det här känns inte bra.
Det är helt tomt här också. Hela bunken är tom. Uppfattat? Kom. Uppfattat. Då är det verkligen bara vi kvar nu. Och alla andra är alltså borta. Klart slut. Gött. Strömmen är tillbaka. Bra jobbat. Ta dig tillbaka hit till ledningscentralen. Kom. Hallå, där är du ju. Kom bort hit så kollar vi på den här operationskartan.
Västlands stad saknas i strid. Det enda vi har är deras operationskarta. Armén använder dem för att planera militära operationer och bevaka det aktuella läget. Det här kriget är långt ifrån över. Vi får fortsätta där armén slutar. Försöka ta oss till de mest strategiska platserna och slå tillbaka mot fienden. All right. Vi fortsätter leta. Förhoppningsvis hittar vi svar någonstans. Och hittar våra nära och kära. Och får reda på vem de maskinerna är egentligen. Vi har väl ändå inget annat val. Alltså, jag vill verkligen hjälpa till med det jag kan. Men ärligt talat skulle jag helst slippa gå ut dit igen. Ja, det är nog säkert att du blir kvar där, Therese. Jag stannar också och försvarar Västland. Det är bra att vi har en alternativ plan om vi behöver retirera eller bli kontaktade av allierade styrkor.